God kväll på er alla glada och välkomna till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal och en speedbild som heter Varje rum har en ny budget. Nu är vi i Ciudad Enamorada på en takterrass där det ligger ett litet hus med takterrass. Här inne har jag lagt väggar. Jag har behållit storleken på huset. Alla staket och hissen och grinden och allt möjligt. Jag har bara plockat bort allting som fanns där innan. Men nu ska ni höra. Varje litet ställe har en egen budget. Och det här är liksom det som man skulle kalla för framsidan eller altanen om det var ett vanligt hus. Och där får man en budget. På trädgårdssidan får man en budget. På taket får man en budget. Och varje sån här budget är olika. Ja, sådana videos har ni säkert sett massor av tidigare. Men nu får man se på en till. Och på den här lilla inhägnade framsidan där man kliver ut när man kommer upp från hissen. Fick vi 3379 om jag inte hann se fel. Så då ska vi alltså i den här lilla kvadraten, eller är det en rektangel, göra av med 3379, eller ja, i alla fall så gott som, så nära man kan komma. Men man får inte föra över pengarna till nästa budget. Det har jag sett vissa människor som gör. Men nej, det tycker inte jag. Det tycker jag är lite fuskigt. Så ibland kan det vara så att det är sådär en 3-4 kronor som liksom inte blir använda. Men nu, här på framsidan så har vi två fina små soffor. Ett litet soffbord, en sån här, den här vita långa som står vid soffbordet där. Det är vad jag tror en sån här infravärmare. Och det kan ju vara skönt om det blir lite kyligt ute. Och så ett schackbord, fina vackra stolar, ett litet sånt där vindspel. Och nu försöker jag sätta dit lite blommor och sånt på väggarna. För nu har vi nästan 700 simdaler kvar. Ja, ibland så blir man liksom klar ganska fort. Och sen ibland så behöver man en himla massa petande för att få pengar att räcka till överhuvudtaget. Men nu är det inte speciellt mycket pengar kvar. Bara lite drygt 100 av nästan 200, 194 simdaler. Om vi tar några fina böcker. De där med elefanterna. De är ju fina. De kostar 120. Då är det inte så mycket kvar. 74 simdaler. Vad kan man hitta på då? Ja, de där kostar 45. Så blir det lite ljus utanför. Nu har vi 29 kvar. Den där blomkrukan kostar 20. Men vart ska vi ställa den? Nej, det där blir inte bra. Åh, vad ska vi hitta på då för 29 små simdaler? Ja, en liten matta där framför dörren. Då försvann det 15 simdaler. Då har vi 14 simdaler kvar. Finns det någonting? Det där är ju inte så bra. Det kanske bara blir så där att det inte blir något mer för de där 14 simdalerna. Och så hoppar vi över till den större delen av altanen. Eller nej, jag ger mig inte. Jag vill hitta någonting som funkar och sätta upp här ute. Men det är jättesvårt. Vad ska det vara då? Nej, jag ger nog upp nu tror jag. Det där får vara nära nog. Nu så gör vi om det igen och så får man slumpa fram en ny summa. Och när man har flyttat in en sim så kan man ju bara skriva money 7534, eller hur? 7534 kronor på den här mycket, mycket större, vad vi skulle kalla om det var ett hus, eller vad jag skulle säga om det var ett hus, baksidan, trädgården. Så då har vi en hel del pengar att slösa på. Så vi sätter dit en ordentlig fin grill. Ett litet bord. En soptunna är alltid bra att ha.
Det brukar jag glömma ibland när jag bygger. Jag inte bara ibland, ganska ofta faktiskt. Och så några fina stolar som kan vara runt bordet där. Här så finns det ju en massa plats till att ha mycket saker. Så jag tänker mig att det ska kunna vara lite skill building sådär, så att man kan lära sig nya färdigheter. Lite mys, kanske lite meditation, lite. Ja, här letar jag i alla fall på olika saker som man kan få nya färdigheter. Och jag försökte sätta dit någon liten bar här. Men jag kan inte sånt där med barer, så det blir ingen bar. Och jag skulle inte sätta dit en bowlingbana, jag lovar. Men det såg bara så kul ut att prova. Men en sån här vill jag sätta dit. En sån här juicemaskin. Den gillar jag. Och då kan man plantera där vid sidan. Där finns det ju jord. Så kan man plantera där. Och så sätter vi ut flera sådana här planteringsboxar. Och då kan man plantera där. Och sånt. Så man kan skörda. Och så kan man göra massa juice av det. Ja. Nu vill jag ha. Ja, det är mycket jag vill ha. Vi hade ju en väldigt bra budget. Vi har ju 2800 simdaler kvar. Det som jag tycker är väldigt rogivande i alla fall, det är när man hör porlande vatten. Och nu har de två stycken vackra fontäner. Och lite grönska måste man ha, tycker jag. Och de där är snygga. Som små smala, tunna björkar. Och tänk att om man flyttar isär dem lite så kan man ha en liten skön soffa. Som man kan sitta i och lyssna på vattenpålet. Ja, det skulle väl vara rogivande. Gulligt i alla fall tycker jag. Nej, den där var för stor och det passar inte in i stilen nu. Vi tar samma som vi hade parasollet och stolarna här ute vid grillen. Vi får sätta på Move Object, för annars går det ju inte att spela det här spelet. Eller jag menar inte spela, men det går ju inte att bygga om man inte har Move Object på. Så enkelt är det. Ja, där har vi en liten myshörna. Och så kan vi ju ha, ja det är inte jättemycket kvar nu, 370. En sån där liten bonsaiväxt så att vi kan ta och få upp våran trädgårdsskill. Och så en meditationsmatta ifrån spa-dag. Och jag vet, det är jättemånga rutor runt den. Men det är faktiskt inte så att det måste vara helt tomt runt omkring. Det är inte det. Simmen kan gå och ha meditation på den här mattan i alla fall. Och nu har vi bara 15 simdaler kvar. Och 5 simdaler kvar. Och 0 simdaler kvar. En vattenflaska och en liten tekopp där ute på bordet. Har hon som bor här glömt att ta in kanske. Ja, nu gör vi en ny budget. Money. Och så sätter vi upp 4976. 4976 simdaler. Det är nästan 5000 simdaler på en takterrass. Bra. Bra budget, helt klart. Och här uppe känner jag också att vi ska kunna plantera massor. Så att vi kan göra massa sån där god juice i våran maskin. Men man kan ju ändå ha lite mysigt här uppe också. Sköna soffor och sånt. Så man kan sitta och titta på solnedgången tillsammans med någon man gillar. Ja, det är väl gulligt. Och så, ja det är samma soffor som där nere på framsidan. Och så samma bord också. De passar så bra här tycker jag med det här ljusa trät och det vita och det gråa mönstret. Här testar jag något urknäppt. Ser ni att det går att sätta den där? Men då ser man ju rakt ner i taket. Alltså, ja, det var mest bara ploj. Det var inte på riktigt att jag skulle ha något sånt. Det är klart att man inte sätter den på ett tak. Det är lite konstigt faktiskt att den gick att sätta på ett tak. Ja, vad vet jag. Men en sån här som samlar el, ska man ha en sån kanske och en stjärnkikare och ett litet bönebord kanske
Och bikupor. Ja, ser ni, det blir en himla massa saker. Och en gullig liten matta. Det är en sån där från nyaste paketet här. Som en kärleksmatta, får vi kalla det. Och så kan hon ha lite bin. Så hon får honung. Sånt är också roligt. Kan man sälja. Ja, ska vi se, ska vi se. Vad ska vi mer hitta på för någonting? Vi har ju 916 simdaler kvar. Ja, jag tänker ju alltid att bredvid bikuper, där behöver det ju finnas blommor. Så att bina har någonting att samla nektar ifrån. Så då sätter vi upp lite blommor här i. Men de där blommorna, det är ju inga som växer som man kan skörda och så. Det är ju färdiga buskar. Så om man skulle få för sig någon gång att ja, men det vore kul att spela i den här, det här bygget. Då ska man nog plocka bort de här växterna. Och så sätta sådana som man kan plantera själv. Ja, nu ska vi se. Ska vi ha något mera här? Ja, just det. Ja, jag har ju råd att ta den där jättefina ställningen med blommor. Nu har vi bara 151 simdaler kvar. Ska vi ha en liten matta kanske där under? Där i sofforna. Ja, varför inte? Kanske ska flytta på den lite så att det blir lite mer i mitten. Då har vi bara 71 simdaler kvar. Ska vi ha då en bricka? Då har vi bara 31 simdaler kvar. Och den där, det är som en liten palm. Den kan vi förstora upp. Ja, då blev det inte mycket kvar alls. Pengar hade vi till en liten, liten, fast vi förstorade den. Sån här rosa fågel. En flamingo och ett litet lyckoträd, ett sånt här japanskt lyckoträd. Ja, så där blev det gott folk. Så vart utsidan. Så nu ska vi göra om det. Snurra, eller ja, trycka på min knapp på siffergeneratorn. Och få fram en ny summa som är för våran hall. Och det blev 836 simdaler. Jaså, 836. Men det är ändå tur att man fick en sån där låg summa när det är ett sånt här pyttelitet rum. För det är bara hallen. Och jag vet att när man gör såna här utmaningar så vill man ha så många rum som möjligt. Men jag avgränsar med halvväggar. För det blir så otroligt instängt annars. Så får man se att ja, nu har vi 6 rutor som vi ska spendera 836 simdaler på. Och då använder vi oss av den här hyllan där man kan hänga kläder i hallen. Och så ska vi ha en skohylla och så behövs det en spegel och sådär. Och de här sakerna, de är faktiskt ganska billiga måste jag säga. Skohyllan och den där hyllan som man hänger kläderna i och så. Och det här är faktiskt tur, riktig tur. För den där hyllan kan man klicka på och så kan man byta kläder med simmen. Jag menar så att ifall det är så att vi inne i sovrummet inte får råd att ha en garderob eller en byrå eller någonting. Så är det redan fixat. För här ute kan simmen verkligen byta kläder. Och speciellt eftersom vi nu fortfarande har drygt 500 simdaler kvar. Så kan vi ju jättelätt sätta dit en sån här full helkroppsspegel menar jag. Och i spegeln kan ju simmen också byta kläder. Men nu smyckar vi med den här fina hyllan där man kan lägga in posten. Och så lite väskor som man kan hänga innanför här. Men nu letar vi. Där har vi den jättefina spegeln tycker jag. Den gillar jag verkligen. Och så vill jag ha en växt här bredvid. Ska vi se om vi har råd. 83 simdaler. Ja, den där vill jag ha. Ja, det hade vi ju råd med. Onekligen, den kostade 50. Då har vi 33 simdaler kvar. Vad kan man fixa för 33 simdaler? Man har någon lampa kanske? Eller? Vad var det för något?
Just det, jag tog bort lampan och så köpte jag den här vackra fisklampan istället. Då försvann nästan alla pengarna. Det är ju perfekt. Då får vi se till att hoppa in i nästa del av det här huset och det är matsalsdelen. Vad får vi för siffran nu då? Oj, oj, oj. Det var 4204 kronor. Och vi hade kvar 3 kronor från sist. Så 4201 kronor fick vi extra. För det skulle vara just det, 4204 kronor. Ja, då får vi se till att få in schysst bord, schyssta stolar. Ja, nu får de stå på den där ledden. Annars tycker jag alltid att det ser så krångligt ut för simmarna att komma längst in på stolen som är längst mot väggen. Ja, och nu har vi ju råd att dra till med en riktig matta. Vi behöver inte tänka på så mycket pris nu. Ja, nej, inte riktigt kanske. Men jag vill få in lite färg nu. Absolut. Ja, mörk, orange. De kan vi ta. Orangea stolar. Så det blir lite färg någonstans i alla fall i det här huset. Apropå färg så såg jag en rolig video faktiskt. Där, vem var det? Var det Sarah Kendall? Jag tror det. Hon tog och så satte hon in ett objekt. Och om det var en matta som var blå och gul, så var nästa sak som hon skulle sätta in, om det var en fåtölj eller någonting, så skulle den ha blått eller gult i sig. Och då kunde den vara gul, röd och vit. Och då kunde man plocka någon av de färgerna till nästa sak. Till exempel ett bord eller någonting sånt. Det var en lite rolig utmaning faktiskt. Det blev väldigt, väldigt färgglatt kan man tänka. Men det var faktiskt inte jättefärgglatt. Det blev mycket vitt och blått och grått i det bygget som hon gjorde. Men, ja. Nu har vi gardiner, vi har matta, vi har blommor, vi har bord, vi har stolar, vi har musik. Och vi har en vacker vägglampa. Och jag har 1754 simdaler kvar också. Ja, en sån där vacker blomma med lampa i, 200 någonting simdaler. Ja, då har vi 1500 simdaler kvar då. En vacker liten stol som också finns i orange. Där man kan sitta. Vad ska vi ha nu då? Tavlor vill man ju gärna ha. Men det här valvet som går in i vardagsrummet, det är så stort och brett men så jättefint att det är svårt att få en tavla som faktiskt hänger i den delen som är matsalsdelen utan att den petar över in på köksdelen. Men är det verkligen så nödvändigt att man måste hålla sig precis på gränsen däremellan? Ja, nu gör jag det i alla fall med en ny snygg tavla. Ja, 1169 simdaler. Kan man byta den här lampan kanske mot någonting dyrare? Ja, det kunde man. 150 simdaler. En gistanes. Vad ska vi hitta på för någonting? Det finns ju typ ingen mer plats att göra någonting. Och vi har 1000 simdaler kvar. Okej. Men de här är jättebilliga. Men man kan sätta böcker sådär som lite prydnad. För det är ju växter runt omkring också. Det är fint. Ja. Nu har vi 779 simdaler kvar. Vad ska vi hitta på då? Ja, vänta, vänta, vänta. Sånt här. Och den där var dyr. Det var en sån här mobiltelefon. Kolla, 550. Yes, nu kommer det här funka fint, ser du. Och så en liten koplanta. Och då har vi inte mycket pengar kvar när den är nedsatt. 49 simdaler bara. Ja, och vet ni vad gott folk? Det hinns inte med så mycket mer i den här videon just nu. Så kök och vardagsrum och datarum och sovrum och badrum, det får vi ta i nästa video. Så tack så mycket för att just du har tittat på den här lite knasiga byggutmaningen. Sköt om dig nu och ha en fantastisk lördagkväll. Hej då!